Så sent som i början av maj i år inleddes ett projekt i Västra Mälaren där syftet var att på ett mer effektivt sätt än tidigare bekämpa den snabbt växande vattenväxten sjögull. Något som vi tidigare berättat om här i Västmanlands television. Men projektet har inte löpt som planerat och den förväntade effektiviteten har inte uppnåtts. Vi har ju stött på lite problem här i och med coronan då så att eh, den bemanning som vi trodde att det skulle vara under våren har vi inte haft